Nu är det i alla fall dags för debatt här i Nyhetsmorgon. Och här har ni ämnet för dagen. Under förra året minskade befolkningen i 63 av landets 290 kommuner. Medan storstäderna växer och utvecklas krymper orterna på landsbygden och förtroendet för politiker minskar. Det har blivit svårare att driva skolor, sjukhus och ha annan offentlig service. Allt fler boende i glesbygden är missnöjda med demokratin och ser mindre möjligheter att påverka. Det som upprört många landsbygdsbor är flygskatten, centraliseringen och nu senast det rekordhöga bensinpriset. Och med oss här har vi Eskil Erlandsson från Centerpartiet, före detta landsbygdsminister, och Ardalan Shekarabi som är civilminister och socialdemokrat. Välkomna hit! Tack. Tack så mycket. Ja, vi ska ju prata om de här frågorna, landsbygdsfrågor, och om vi ska börja och titta lite på skattefrågor först. Och då är det ju många som har i landsbygden som har synpunkter på skatterna när det gäller bensinen. Hur ser du på det? Alltså det är ju inte bilen det är fel på, utan det är ju bränslet. Vi måste ju övergå till ett fossilfritt bränsle så att vi kan fortsätta att resa men också bedriva verksamhet i alla delar av vårt land. Det gäller flyget, det gäller bilen. Till det måste ju lägga... Men själva bensinen, skattesatsen på bensinen är för hög. Ja, men vi måste övergå till det fossilfria bränslet. Det har vi möjlighet att producera i vårt land. Vi har mycket åkermark som inte nyttjas. Livsmedelsproduktion, den skulle vi kunna nyttja. Sen har vi skogen en masse. Den måste vi ju nyttja för att få fram det nödvändiga bränslet så att vi kan fortsätta att transportera oss själva och våra varor som vi producerar på skilda håll i landet. Och det är ju bra ambitioner, men trots allt är det ju så att 10 kronor är skatt av 16 kronor, hade han, Shekarabi. Jag är jätteglad att skatten på bensin kommer sänkas under den här sommaren, för vi har alldeles för höga priser just nu. Det drabbar vanliga människor, inte minst på glesbygden. Och kanske viktigare än den här kommande skattesänkningen är ju att vi tittar på reseavdraget. För vi måste erkänna att vi har olika förutsättningar. Det finns massor av människor som bor i storstäder. De har tillgång till kollektivtrafik. Det har inte alla som bor i glesbygden, och då måste vi se till att ha riktigt bra regler som är anpassade till den verklighet som människor har i glesbygden. Och då jobbar vi nu med reseavdraget och se hur kan vi forma reseavdraget på ett sätt som innebär att vi faktiskt beaktar de förutsättningar som människor i glesbygden har. Det är jätteviktigt, tror jag. Men känner du trygg med det? Reseavdraget är ju jätteviktigt och det ska ju vara relevant. Men det allra viktigaste är ju att vi får fram fossilfria drivmedel så att vi kan fortsätta att transportera oss på ett hyggligt och bra sätt, men också på ett miljöriktigt sätt i alla delar av vårt land. Vi har etanolen, nu måste vi utveckla de bränslen som kommer ifrån skogen så att vi får det bränsle som vi behöver för att kunna transportera oss också i framtiden. Men centraliseringen är ju ett stort problem idag. Hur stor anledning är verkligen resandet av det? Resandet är en del, men det är ju en allmän utveckling i rätt rejält många verksamheter att saker och ting koncentreras till en punkt. Men det motverkas ju å andra sidan av digitaliseringen som möjliggör att många verksamheter kan bedrivas i stort sett i hela världen faktiskt idag. Så det finns ju en motkraft också. Många yrken är ju sådana att du kan sitta i princip var du vill i världen och sköta ditt jobb. Centerpartiet pratar om närodlad politik och marknadsförs ju som ett parti som är ett bra parti för landsbygden, för glesbygden. Tycker du att Centerpartiet har en bra politik när det gäller just glesbygden, eller är er politik bättre? Jag tror alla partier har bra idéer. Ibland är man starkare på ett område, svagare på ett annat område. Ett område där det fanns verkligen riktiga behov av förändringar vid maktskiftet för snart fyra år sedan. Det var det område som handlade om centralisering av statlig verksamhet. Vi hade en lång period bakom oss då statliga verksamheter hade koncentrerats mer och mer till Stockholm. Polisen försvann från stora delar av glesbygden. Det är inte okej. Ska vi kunna hålla ihop Sverige? Ska människor verkligen kunna bo i hela Sverige? Ska vi kunna uppfylla de förväntningar som människor har i hela landet? Då måste vi se till att flytta verksamheter till hela Sverige. Det kan inte vara så att allt koncentreras till Stockholm. Så nu har vi satt igång ett arbete. 21 myndigheter kommer att flyttas under den närmsta tiden från Stockholm till andra delar av landet. E-hälsomyndigheten som flyttades till Kalmar hade invigning igår. Det där måste vi hålla i. Och ännu viktigare, det är att se till att den statliga servicen blir bättre ute i landet. Nu öppnar vi 10 nya servicekontor på några av de orter där staten har sämst närvaro. Och där kan vi konstatera att staten har övergivit under de senaste 10-15 åren många delar av glesbygden. Vi måste tillbaka. Nu öppnar vi kontoren. Då ska du kunna uträtta dina myndighetsärenden.
Och vi måste fortsätta detta. Staten ska ta ansvar för sammanhållningen. Då krävs det aktiv politik och då krävs det att vi vänder upp och ner på den norm som har varit dominerande. Det var en massa saker. Finns det något kvar att göra för er? Var det här så positivt som det låter? Ardalan och hans regering inför ju till exempel ett krav på personalliggare. Nu i sommar då många sommarkaféer och små restauranger och så vidare öppna. Där även barn till den som driver det här ska registrera sin personalliggare. Alltså snacka om att göra saker och ting krångligt för den som vill utveckla och driva en verksamhet. Det är ju bara ett exempel. Han vill ju införa redan före valet en kilometerskatt. Alltså en skatt på avstånd. När vi har verksamhet i hela vårt land, i vårt stora land. Verksamheter som vi är jätteberoende av. Skogsbruk till exempel. Det är ju ett verkligt, verkligt, verkligt stort och viktigt område för hela vårt land. Och det ska du införa en skatt. Men det är ändå många åtgärder som man inför för att få folk att stanna kvar ute på landsbygden. Räcker det då? Nej, det gör det inte. Vad fattas? Vad saknar du? För det första så måste ju Ardalan säga till sina kollegor att vi ska inte ha någon skatt på avstånd. Ska vi börja där då? Det är det första du ska säga till dina kollegor. Nu är det valtider och då ska vi låtsas som att vi inte förstår och vi ska låtsas som att vi bara bråkar. Det ska inte införas någon kilometerskatt före valet. Där har du ingen kilometerskatt, säger han. Vi har jobbat jättehårt med att ta fram förslag som innebär att vi beakta de förutsättningar som landsbygden har. För självklart måste vi se till att det blir sund konkurrens för åkerinäringen. Vi kan inte ha en situation där svensk åkerinäring utsätts för illojal konkurrens från utländska bolag som inte följer svenska regler, som inte betalar skatt här och som har chaufförer som har betydligt lägre löner än de svenska chaufförerna. Då måste vi se till att det blir en rättvis konkurrens och då måste vi jobba med att ha en annorlunda skatt. Men det får aldrig vara en skatt som missgynnar glesbygden. Det är därför vi har jobbat så länge under den här mandatperioden med att ta fram ett förslag som innebär att man tar hänsyn till glesbygdens förutsättningar. Vi behöver inte bråka om det som vi är överens om, men vi måste vara ärliga och säga att under de senaste årtiondena har vi inte beaktat glesbygdens förutsättningar tillräckligt mycket. Och det är därför vi har den här centraliseringen. Jag bara konstaterar att senast igår läste jag ju om att det kommer ett förslag före valet på införandet av en kilometerskatt. Det kommer ju att drabba verksamheter som är... Ja, men hans kollega Bolund sa ju senast igår att det kommer ett förslag. Ett förslag. De är ju i samma regering. Men det är ändå fel att döma ett förslag som inte har presenterats. Och det är det som är valrörelse. Vi är strax tillbaka.